Välkommen till den här serien filmer som ska handla om olika aspekter av fenomenet organisation. Filmerna baseras på den här boken Organisation som jag har skrivit tillsammans med Tom Jensson. Och de här filmerna kommer ta fram olika typer av frågeställningar kring organisationer som dyker upp på olika ställen i den här boken. Det innebär att när jag pratar om rationalitet till exempel i den här filmserien så kommer jag beröra flera av de kapitel i boken som berörs av rationalitetsbegreppet. Så idén med de här filmerna är att de ska hjälpa dig att förstå hur den här bokens olika delar hänger ihop. Med det sagt så kommer filmerna inte att ersätta boken utan komplettera boken. Jag hoppas att det här ska bidra till en mer komplex och nyanserad förståelse av hur organisationer fungerar. Välkommen!